Fyra Ines Alki för i ryggen varande ett Glacius support. Kilometer tiden den är 14,7. I andra spår duon 2 Casper Trott 6 Euclid AT. Med ett halvar till mål då är 6 Euclid AT på gång via tredje. 4 Ines Alki den som har ledningen. Med i spåren en bit ner 10 Rob Dyrdek, där finns Load Relief. Nu är de här vid upploppets början. 4 Ines Alki. Där bakom Glacier Support. Luckade blivit till Casper Trott. Längre ut i banan. Rob Dyrdek luckan sent om sidor för Glacier Support. Ordnar till aningen sista biten. Ines Alki. Och ekipagen, de 12 är väl samlade bakom bilen, svingar 100 meter kvar till start. De är iväg. Galopp hade vi för 3 Ugly Duckling. Öppnar snabbt en bit ut i banan, det gör 4 Ines Alki. Med där invändigt 1 Glaciers support. 4 Ines Alki, den som har tagit hand om ledningen. 6 Euclid AT utvändigt. De är här i utgången av svängen med 4 Ines Alki främst. 6 Euclid AT är på utsidan. Glacius support följer på innerspår upp till de första 5. Kilometertiden är 11. 5 Forza Rapida med som 3 på innern. Attacken bit ut i banan från 2 Casper Trott längre ner i andra duon 10 Rob Dyrdek 11 Stuck on Joe. Ledande 4 Ines Alki med 2 Casper Trott nu på utsidan. Tittade vi en bit ner i fältet, fjärde inner 9 Mood Indigo invändigt läge Global Resistance i klungan, finns även 7 Spotlight Sun ML 8 Load Relief. 4 Ines Alki för i ryggen varande ett Glacius support. Kilometer tiden den är 14,7. I andra spår duon 2 Casper Trott 6 Euclid AT. Med ett halvar till mål då är 6 Euclid AT på gång via tredje. 4 Ines Alki den som har ledningen. Med i spåren en bit ner 10 Rob Dyrdek, där finns Load Relief. Nu är de här vid upploppets början. 4 Ines Alki. Där bakom Glacier Support. Luckade blivit till Casper Trott. Längre ut i banan. Rob Dyrdek luckan sent om sidor för Glacier Support. Ordnar till aningen sista biten. Ines Alki.